är dags för en ny vlogg och vi sitter här nu i bilen på väg till Hockeyhub. Ja! Vi ska möta från Aron. Och vilka är ni då? För ni är de bästa. Alltså, ni är de bästa. Brukar ni vara med på min vlogg eller? Nej, jag har aldrig varit med. Jag har varit med på båda dina. Har ni någon egna sidor eller på YouTube? Ja. Ja! Vad har ni för sidor då? Sportläggare. Oens sketch. Och Olle, vad har du då? Samma som Noel. Ja, ni har en egen ihop, det är ju världsklass. Ja. Men du killar, vi kan återkomma sen när ni kommer fram. Var är kuppen någonstans? Alingsås. Ja, gott. Då syns vi i Alingsåsen. Tjena! Ja, Olle! Okej, då är vi framme i Alingsås. Ja, faktiskt klockan är kvart över åtta. Oh, tidigt. Alltså på kvällen liksom. Här är hockeytemplet vi ska vara idag. Så, ja. Den här match här och vi har en oläggning som 20. Är det Okej, Tessan. Första matchen avklarad i cupen. Hur gick det? Kom, bra! Vilka mötte du då? Frölunda. Okay. 4-4. Fast det var barn. Ja, det gick bra. Här har vi Olle som är med i min vlogg idag. Fjärde match. Vi vann 6-4. Vilka spelare? Vänersborg. Vad gör du här då? Får vi se några, drag i filmen? Åh, kolla vilken styrkekille. Grymt. Ja, bra. Okej, Tessan. Nu är det eftermiddag. Hur gick det på matchen? Inte bra. Men det är, vi tar nya tag nu va? Ja. Vi kör här lite skottträning med Elasson där borta. Eftermiddagen, lite sist i hallen, men vi tar nya tag med Hampus. Vi ska göra tio här. Fem och så var det den kanten där igen, ja. Kör vi. Vi ser om vi lyckas här. En, två, tre. Men vad gör du? Var det tio? Vi får nog återkomma till den. Okej, nu är det sista matchen. Okej, då är cupen slut här och Theo Olsson, hur kändes det i sista matchen? Bra! Vilka mötte du då? Alingsås. Ja, visst var det en kul match? Ja. Och du har fått en medalj också. Och det bästa var att vi vann. Ja, men då tackar vi för en härlig dag och vi säger väl välkomna till vloggen nästa gång. Vlogg nummer 4 nästa gång. Ja. Hej då!